النهار مبصرا وجعلنا Quinten, wir haben die deutsche Ratsserie auf der Recke, der Recke, der Recke. Givet av Gud att hålla fast och att hålla ihop. Vårt budskap till poliser, till Sveriges politiker. Vi muslimer känner oss grovt kränkta. Jag ställer en fråga till er alla. Är ni kränkta? صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم